Var låg bollen någonstans här? Var var det? Ja, där. Bra att se vet var han ligger. Hur går det för Fredrika? Hej, vi kanske ska presentera oss vilka som är här och strosar runt. Det är jag, Helena. Magnus. Janne. Det är något som drar energi här. Nej, det hade jag sett till att vara fulla där. Ting där, för att de har dragit batterierna och förbannat det.
Och jag hade precis ställt kameran vid den. Jag har fått temperatursamling. Det är någonting här. Nu är det släckt. Och där. Det är någonting här som... Den här är jag livrädd att tappa. Vi ska lägga den i lådan här så länge. Jag har en ficka här som heter. Så, nu. Jag måste ha batterin med mig. Jag har någon känsla av att den här drar ett batteri i så fall. Så, där har vi lägga papper också. Ja, det är som det. Fått lampan där igen. Var den vita? Alla kanske kan släcka sina lampor sen så att vi får det riktigt. Ja, det rör ju ingenting. Nej. Det är vita lampor nästan. Du är här uppe. Kanske visar det då. Vad är slut på batteri? Med mitten. Nej. Kom och rör den här. Hörde du också det där? Ja. Nej, det var ingenting. Det lät som att det ramlade. Hej, kom. Kom och säg ditt namn. Okay.
Jag börjar nästan känna mig full. Alltså, så här. Det är mycket energi här inne. Men ingenting som står upp på mätarna här. Då blir den. Vill du röra den på vägen igen? Som du märkte så var det inte där till. Alltså, jag får ju säga. Vad var det där? Kom en sten utflygande. Va? Vilken sten? Här på benet. Var inte sladden då som du... Nej! Den här. Nej! Som du märkte så var det inte där till. Titta! Någonting här. Eller var det jag som... Temperaturmätaren går ju på högsta. Där är du. Var du så kastade sten på mig nu? Är du säker på att det inte var sladden? Ja! För att den når dit. Den når det dit. Men det var här nere. Varför? Det har du något märke? Här. Hör efter en sten. Det kan vara den, eller den någon sån här mindre sten. Det är ju massor med sten. Ja, precis. Det var någon som kastade sten. Bra precis därifrån. Varifrån? Härifrån. Därifrån? Ja, kastade rakt så. Nej. För jag såg så här. Kände. Boom. Så. Kom och gör någonting igen. Tack. Var det här inne som när hade de stora festerna? Ja, det var någon här inne. Kan du få någon av mätarna här inne och röra på sig? Lysa upp. Har du fått någonting där? Du som stod här nyss, kan du komma tillbaka? Kan du komma fram till den här mätaren eller någon av de här mätarna som lyser här? Kom inte bort. Med handen. Kan du säga ditt namn, du som är här? Det räcker med att du viskar det, för vi har så bra apparater och maskiner så vi kommer att höra dig. Det finns som du sa där borta. Där de var. Blinka till ungefär som det vore några ögon eller vad fan man ska säga. Jag har sett dig två gånger. Kan du vara jättesnäll och komma fram till någon av våra mätare? Kan du göra ett ljud? Det var som en jävla svart massa så här som kom. Jag trodde först det var en orm. Oj! Ja, nu börjar det bli lite obehagligt. Ja, först när jag kom hit så såg jag någonting här. Då gick jag dit. Sen var det öppningen där borta. Och det rummet där borta. Ja, det var precis något som blinkade till som typ ögon. Mm. Blinkade till. Och sen vänder jag mig om och gör så här, tittar ner. Så det är som ett svart streck. Ungefär som ormliknande. Och nu måste jag gå och lägga en diktation i det rummet. Jag lägger ifrån den där inne. Mm. Men jag tänker gå själv. Ja, jag kan följa med. Mm.
Får hjärtehjärna knuffa ner den. Då får hjärtehjärna leka med den. Prata med oss också. Vi har väl lagt en diktafon där. Och den ligger där. Så, 25 minuter till vi kör en livesändning. Mm. Då tar vi en liten halv break. Så, eller, vi går runt och vart är det vettigt? Party, party här nere. För det påverkar våran blomstil, kan man säga. Vi känner av lite det här med huset. Jag kan göra så att jag får starta stygga pannan. Ja, se. Men har vi något barn här? Det är ett barn vi har här. Och om ni inte vill leka med de här så har vi ju lagt en boll i längre in här som ni kan gå och flytta på. Va? Du kanske drömde om att få dansa. Du kanske fick hålla dig nere här i källaren medan de vuxna hade kalas där uppe. Det svarar de på. Att du fick vara här nere. Det var ingen som hörde sig. Tände sånt? Ja. Jag filmar just nu liksom. Och det är så du fick alltså hålla dig här? Fick du någonting att äta då? Oj! Hörde ni? Ja. Så du fick någonting att äta? Den podden, va? Ja. Ja, det sa jag. Men hör du, nu tror jag vi kan prata igenom det här. Kul. Tack. Börjar du lita på oss? Var det du som busade och kastade en sten på Magnus? Var det du som kastade en sten på mig? Eller var det någon annan? Har någon annan med oss här? Eller är det ett barn? Det verkar vara ett barn. Lägg den här vid den podden då. Titta, nu får du en stor, lätt, fin boll. Den, åh, har ni sett vilka fina färger den har? Nu måste du väl ha blivit väldigt nyfiken på den där. Ja. Den är väldigt lätt. Du behöver liksom bara nudda den lite, lite grann. Du får ta vad du vill ifrån oss. Vad mycket energi här, det gör absolut ingenting. Från våra instrument, inte från oss. Helst. Du behöver inte vara rädd, vi är jättesnälla. Kom och rör på bollen. Ryck med hjärmen, byxorna, tröjan, vart du vill. Aj!
Varför får jag för mig att det är någonting här för? Varför får jag för mig att det är något här borta hela tiden? Där borta, ja. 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 Jag tror vi har besök av en fladdermus här inne. Ja. Tycker du att Magnus är stilig? Är det någonting här hos mig nu? Tycker du att Magnus är stilig? Oj då. Krama Magnus då. Ge han en stor varm kram. Nu kan du backa undan från honom. Kan du backa? Du får inte göra hans fru svartsjuk. Titta, lite. Fick du svart på tal där? Tänker du göra hans fru svartsjuk? Gillar du att vi ska lajka honom? Tänker du visa dig live i kameran då? Tänker du, har du samlat energi tills då? Ska jag ta videokameran en stund då? Ja. Jag tänkte att jag skulle börja ute. Vill du ha en fickrampa? Nej, jag har, tack. Hur var batterierna här då? Vet inte. Nu ser vi inte. Titta, titta. Åh, men tack snälla. Hej, tack. Både hos dig och på Rönnbåden. För det var inte jag, för jag är för långt bort. Nej, var inte jag. Nu måste... Det är definitivt inte jag. Här. Ja, det måste jag göra. Det är bara Åh, oh, tack. Är du här? Har vi barnet här? Vill du reagera på någonting annat här? Och nu undrar vi, nu har de blivit tokiga och kunde vara. Höger. Nu kommer vi in här. Det är väl ingenting ont. Har vi någon med oss här? Har vi ett barn med oss? Ser du Magnus? Men kom och säg ditt namn. Jag är så lugn, det hörs ingenting. Nej, jag hör det. Du har ställt en del frågor. Gör inget. Där är Helena. Kom och prata med oss.
Kom och säg ditt namn. Janne heter jag. Fredrika står bakom. Och Magnus står här och lyssnar. Vi vill inget ont. Vad heter du? Har vi en man här? Var är Helena? Det lyser det bakom dig, Fredrika. Där är väl inte Helena? Nej, hon är andra. Kom och säg ditt namn. Var det du som var där ute vid lampan? Nu lyser det där igen ju. Jag filmar in. Jag är inte nära. Bakom? Bakom vem? Är det någon bakom mig? Hur ska jag vända på mig? Är du bakom Magnus? Låter som en kedjor som rasslar. Hoppsan. Har du varit fånge här? Var du en av ryssarna som var fångade här? Hade du kedja på dig? Kom igen nu. Svara på våra frågor. Du behöver inte vara rädd för oss. Hjälp. Vad borta hörde man ett hjälp. Vad behöver du hjälp med? Kallare. På vilken sida då? Här framför mig. Är du en man som behöver hjälp? Kan du komma hit till mig? Det är bara kallare på bilden. På vilken sida då? Typ här framför mig. Typ vid min högra sida. Är du en man som behöver hjälp? Då står vi still igen då allihopa. Har vi någon här med oss? Vem var det som ropade på hjälp tidigare? Har vi någon man med oss? Jag vågar inte. Vad hände? Dingdongen. Har vi någon man med oss? Jag vågar inte.
Vad händer? Dingdongen. Hallå? Har vi någon med oss? Kan någon gå ut den dörren? Jag går upp här. Jag vet vad det var. Det var fladdermus. Det var fladdermusen. Vilken är den vinkla du har där? Ja, rätt så. Det flög upp fladdermusen. Förlåt. Jag vet vad det var. En fladdermus. Var det? Ja. Så lågt. Ja, men den står lite riktad uppåt så här. Sen när jag kom så finns det, där den är riktad, så finns det en gång till höger. Ah. Där flög den. Ja. Akt två. Ja, men det där var faktiskt lite skrämmande. Ja, vi kör en liten stund till. Snacka om adrenalin man fick där. Jep. Allting är släckt där ute också, så ingenting som lyser. Då kör vi igen en stund. Har vi någon här? Är det du som... Jag hörde någonting jättesvagt, men jag vet inte vad det var. What's out? Vad du... Nej. Nej, titta. Det lyser ut i en av våra lampor. Tack snälla du. Kan du peta på bollen också? Vem är det som är där ute då? Tack snälla. Du kan sluta. Det känns som att du har någonting krypa på mina axlar. Oj då, tack. Det tänds och släcks där inne hela tiden. Men då var det väldigt lugnt. Alltså det kryper jättemycket på mina axlar. Vad säger du? Det kryper jättemycket på mina axlar. Nej, där hörde man tydligt. Ja, där var nog... Doorway. Nej, där hörde man tydligt. Nej, där hörde man tydligt. Ja, det var det. Det är slut på batteriet. Nej, riktigt. Nej, alltså, va? Om en liten. Ja. Du har ju precis bytt batteri. Det gjorde ju för typ en timme sen kanske. Och det går inte ut så snabbt. Alltså, vad fan är krypet på mig? Jag vet inte vad. Det känns som att... Jag har sysslor att göra. Det känns som att någon kryper på mig. Det ser så ryggen och axlarna. Jättekonstigt.
Har vi någon här som är med för Rika? Och så fall går du därifrån. Ska vi gå ut här? Hur mycket har vi här? Det känns som att någonting kryper på mig. Det är en jättekonstig känsla. Ska vi gå härifrån? Nu lät någonting bakom. Typ... som en sten rörde sig eller någonting. Tycker ni att vi ska dra? Plocka ihop våra maskiner. Ska vi lämna er i fred? Då får ni ta... Ja. Jag tar det där som ett ja. Några på en gång. Japp, jag tar det där som ett ja. Vi vill tacka för oss då. Det är jag, Helena. Fredrika. Magnus. Då tackar vi ändå för allting som ni faktiskt har orkat visa. Tack för allt ni har gjort. Hejdå. Tack så mycket. Kul. Sådär. Visa en gång till. Så. Inte alls läskigt. Och så har vi den här. Hallå? Oj. Se. De är inte alls läskiga. Du behöver bara komma nära.